Funderar du på att föra diskussioner med dina studenter på Facebook? Det är väldigt enkelt att komma igång med. Det är bara att du skapar en grupp för er. Så börja med att klicka på grupper och skapa en grupp. De första rutorna måste du fylla i, gruppens namn och en beskrivning av gruppen. Och välja vilken kategori gruppen tillhör. Och för en kursgrupp så kanske till exempel studentgrupper och akademiska grupper kan fungera bra. I det här fallet så skapar jag denna på skoj, så jag tar och väljer för skojs skull. Och Facebook-klassiker tror jag. Övriga rutor fyller du i om du vill. Och här finns ju alltså möjlighet till exempel att lämna en kontaktadress och tala om vilken stad det hör till och så vidare. Och sen klickar du på skapa grupp. På nästa sida så väljer du vilka funktioner du vill ha i gruppen. Den här allra första kan behöva kommenteras. Personer som inte är administratörer kan skriva i loggen. Och det kan vara en bra idé tycker jag att tillåta det. Loggen är liksom första sidan, eller vad man ska säga. Den sida som mest påminner om din egen Facebook-sida. Den kan vara ganska praktiskt för snabba diskussioner och annat. Så att jag skulle föredra att ha den förbockad. Och sen kan man då välja om man ska ha gruppevenemang. Diskussionsforum är väl någonting som man förmodligen vill ha. Och när det gäller foton och filmklipp så väljer du dels om det överhuvudtaget ska finnas foton och filmklipp, men också om alla medlemmar ska få lov att lägga upp foton och filmklipp eller om det är du som administratör som ska göra det. Och samma sak gäller för länkar. Längst ner kommer en väldigt viktig del och det är åtkomsten. Det finns tre olika val att göra. Öppen, alltså att vem som helst får lov att vara med. Och att gruppinfo kan ses av alla. Sluten är förmodligen det som oftast passar bäst för den här typen av grupp när du ska använda den för undervisning. Det innebär lite extra jobb för dig som administratör, för det innebär att du kommer att vara tvungen att godkänna förfrågningar från andra om de får lov att vara med. Men å andra sidan så hålls då diskussion och logg och foton hemliga för de som inte har blivit godkända. Och så kan man väl ofta vilja ha det för undervisning. Den tredje varianten är att skapa gruppen som hemlig. Och om du väljer att den ska vara hemlig, då är enda sättet att hitta till gruppen och bli medlem i den är ifall man får en inbjudan. Så i så fall får du som administratör skicka ut inbjudningar till de som du vill ska gå med i gruppen. När du är nöjd med inställningarna så klickar du på spara. Då får du en fråga om du vill publicera i din logg och på dina vänners hemsidor att du har skapat den här gruppen. Att du väljer att publicera här betyder alltså att folk ser att du har gjort den här aktiviteten. Gruppen är skapad i vilket fall som helst. Utan det här är bara om du vill att det ska synas att du har skapat en grupp. Annars så väljer du att du vill hoppa över den här publiceringen. Men jag tycker väl det kan vara trevligt att det syns att gruppen är skapad. Så jag tar och publicerar. Och så klickar jag OK här. Och i nästa steg så finns det nu möjlighet att direkt bjuda in personer om du har vänner som du vet är intresserade av gruppen. Kanske andra lärare som redan finns på Facebook eller några studenter som du har haft kontakt med på Facebook. Så då är det bara att leta upp och bjuda in dem som du vill bjuda in. Förutom att markera bland folk som du redan är vän med så går det också att bjuda in via e-post om du så skulle vilja samt att skriva ett personligt meddelande till inbjudan. Och så skicka inbjudningarna. Och när gruppen är skapad så är det bara att sätta igång och göra i ordning den. Här finns mängder av grejer som du kan göra. För det första så har du här uppe en rad med flikar och här är själva loggen. Och då funkar alltså det precis som en Facebook-sida så att medlemmar kan klicka här för att kommentera. Och i och med att jag tillät att alla fick skriva så kan man också som medlem klicka här och skriva.
Det finns en informationssida och här känner jag igen den information jag skrev förut och här går det alltså utmärkt som ägare av gruppen att redigera informationen. Det finns en diskussionssida och där kan jag lägga upp diskussionsämnen som ska diskuteras under kursen. Och när ämnet är skapat så är det bara att klicka på skapa nytt ämne. Och sen kan då medlemmarna skriva svar till det här diskussionsinlägget. Titta här, här har redan kommit en första student i gruppen. Och sen finns det alltså också då en flik för att ladda upp bilder, en flik för att ladda upp filmklipp. Och eftersom att jag lät allt vara förbokat så finns även fliken för evenemang, det vill säga om jag vill lägga till en slags kalendernotering för den här gruppen. Jag tar och går tillbaka till första sidan här på logg. Här finns lite ytterligare smarta funktioner. Här går att skicka meddelande till alla medlemmar och det skickas ju då naturligtvis inom Facebook som ett vanligt Facebook-meddelande som syns här uppe. När som helst går det bra att redigera gruppinställningarna. Bestämmer jag mig till exempel för att den här ska vara öppen så kan jag bara gå in på redigera gruppinställningar och ändra i det. Jag kan redigera i medlemmar, till exempel sätta ytterligare personer som moderatorer, alltså med rätt att ändra lite överallt. Jag kan bjuda in fler. Jag kan till och med gå ur gruppen, men det vill jag inte. Och slutligen så kan jag ta och ladda upp ett foto här genom att klicka på byt bild. Jag valde en bild som symboliserar kursinnehållet i den här kursen så att det blev den här bilden. Du kanske ska ta det lite försiktigt med din skolas eller lärosätes eller kommuns logga ifall du inte vet säkert att den får användas i det här, på det här viset. Fråga er informationsavdelning i så fall. Välj annars en bild som symboliserar kursen på något vis. Och här går det att skriva en liten kort mini-presentation av gruppen också. Ja, det är i stort sett det hela. Nu tror jag att jag ska ta och sätta igång och diskutera med min första kursmedlem eller gruppmedlem. Lycka till med dina kurser på nätet!